Ja. Ja, det är Johan. Ja. Andersson. Ja, vi har haft lite mailkontakt här. Ja. Och jag har föreslagit att vi skulle ses, men du har dratt dig ur. Nej, du har det. Nej. Jo. Nej. Därför att jag talade med dig så sa du att du kan ställa upp med ditt namn. Ja, och, det kan jag göra inför dig naturligtvis. Nej, nej. Du står för vem du är. Det var vi överens om, du sa självklart. Men nu är det inte det och då är det inte intressant längre. Ja, men, okej, så det enda. Men du har ju ställt ett antal frågor här på mail. Men de är helt ointressanta då. Du vill inte ha svar på dem? Nej. Okej, varför ställer du frågor som du inte vill ha svar på då? Ja, det får du fundera lite grann på. Men om jag kan det är ointressant att få svar från någon anonym. Du har ju din plattform. Fortsätt med den. Men du, om jag kan tänka mig att ställa upp då? Nej, men det har jag ju redan frågat dig och du säger. Och sen, du kan hålla på och vela hur mycket du vill fram och tillbaka. Nej. Och du kan tänka dig det ena eller andra. Ja, jag bara föreslog att du kunde pixla mig så jag slipper att bli uthängd. Men vänta ett tag. Jag vill ju att du ska stå för det som ni gör. Som vem du är. Ja. Och det sa du att du skulle göra. Men sen har du ändrat dig. Du frågade mig om jag kunde komma och träffas med kamerorna rullande. Och så skulle jag visa legitimation. Och det har jag gått med på. Ja. Ja. Jag vet ju vad du sa. Ja, vad sa jag? Ja. Och då faller det. Okej. Okay. Men du, om vi kan tänka oss här att jag ställer upp och du får låta kamerorna rulla. Och så kör vi, inga konstigt, jag har ingenting att frukta. Kommer du svara på frågor då? Ja, det har jag ju sagt från början. Men nu har jag sagt också att vi ställer in det här, därför att du har ändrat dig. Okej. Okay. Men du, din vän Martin Fredriksson, som du har företag ihop med, Piscatus bland annat. Han säger att våld är så jävla roligt. Alltså, han sagt det. Vad har du för... Han har då får du tala med honom om det. Tipsida för bomber. Tala med honom om det. Han har erkänt en mordbrand i Linköping. Du får tala med honom om de där sakerna. Det är inget jag känner till. Ja, men vänta lite. Har du hans telefonnummer då? Det är klart jag har. Jag kan ge det till dig. Jaha, men han står tydligen inte för... Nej. Medborgarjournalist får ta reda på lite saker själv. Ja, men vänta lite nu. Du tycker att jag inte står för vad jag så att säga gör, men med mitt namn och så här. Men han har ju hemlig identitet, hemlig adress. Hur får jag ta på honom då? Det hörde jag inte vad du sa. Jag är i tunnelbanan här. Vad sa du? Ja, han har ju hemlig identitet. Han har hemlig adress. Men varför talar du med mig om honom? Ja, men ni delar ju företag. Honom. Ni har ju samma företag. Ni är ju tillsammans i Piscatus. Men du, jag tror inte du är riktigt uppdaterad om saker och ting. Men du får tala med honom. Jag har ingenting att säga om honom. Ingenting. Ja, men vänta. Ni har varför ju frågat... Varför ska jag tala med dig om det? Jo, därför... Varför ska jag tala med dig om det? Jo, därför att jag har en fråga till dig angående... Vad har du svar på min fråga? Därför att du har en fråga. Jag frågar, varför skulle jag överhuvudtaget svara på frågor om någon annan person till dig? Därför att ni är med samma företag. Ni är ju kompanjoner. Men det är väl ingen skäl att jag ska svara på frågor till dig, min vän. Okej, men varför ska jag svara på frågor om Granskning Sverige då? Nej, men du behöver ju inte göra det, vilket du just konstaterade. Det har vi just konstaterat. Du får hänga med i samtalet. Okej. Men du, nu måste jag fråga dig. Jag tror inte vi kommer längre nu. Varför har du och din fru gjort bodelning? Du, jag tror inte vi kommer längre i det här samtalet. Tack för att du visat intresse så länge det varade. Hej då!